Innan jag blev muslim så gifte jag mig när jag var 20. Och jag gifte mig med en man som var från Marocko. Och vi blev jättekära i varandra, vi träffades och det uppstod känslor. Men han praktiserade inte alls. Och islam var aldrig någon del av vår relation. Jag förstår nu att jag aldrig har sett honom göra wudu, jag har aldrig... Han läste inte Koran. تزوجت لينا قبل إسلامها ولكن زواجها لم يستمر. وفي تلك الفترة تعرفت على القرآن لأول مرة. Jag gick igenom en stor svårighet i mitt liv. Jag var ganska ung och hade precis skilt mig. Och då var jag mycket på internet och pratade med människor. Letade kompisar, ICQ, det var ett gammalt program som nog inte finns längre tror jag. Som fungerade som att man kunde prata med människor från hela världen om allting. Och vid ett tillfälle så när jag satt en kväll och chattade med människor runt om i världen så var där en kille som började säga till mig att man måste läsa Koran. Och jag tänkte, vad är detta för en dum person? Vad är det att läsa Koran? Och jag tänkte att det är en patriarkal religion. Jag tänkte att det var gammalt. Jag tänkte att det var ålderdomligt. Och det var ju därför jag tog an den här utmaningen på något sätt. För jag tänkte att om han nu hävdar att Koranen är så himla bra, om han på något vis menar att ja, men där hittar vi allting vi behöver, så hur kommer det sig då att jag som ändå har letat ganska mycket i religionen inte har hittat det någon annanstans? Varför just islam? تحدي لينا في الكشف عن أخطاء القرآن هو بداية خيط الهداية وكان لهذا البحث أثر كبير عليها. Så jag tänkte att om jag verkligen försöker att leta efter felen så ska jag skriva ner dem i ett dokument till honom, skicka det till honom och säga här, var är din gud nu då någonstans? Men jag hittade inga fel i Koran, alhamdulillah. Men jag, istället så hittade jag en vers i Surat Ibrahim som fick mig att börja tro på helvetet. Och jag faktiskt började tro på Gud. يؤتى بجهنم يوم القيامة فتنادي بالخلائق فتقول إني وكلت بكل جبار عنيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. Jag kände mig jätteäcklad. Jag tyckte att det var jätteobehagligt. Jag kunde känna att jag rös på min kropp när jag läste det. Och jag insåg att jag trodde på helvetet. Jag tror nu att Allah hade bestämt att jag skulle hitta islam på det sättet, självklart. Och jag tror också att han självklart hade dawah syfte. Det förstår jag ju idag. Det visste jag inte då. Men idag så kan jag förstå att han ville göra dawah för mig. Och jag gick ju i den fällan, alhamdulillah, att det var bra fälla att gå i. Men det var så. Jag tror att syftet med hela hans var att få mig att bli muslim. Men jag ville egentligen bara visa att jag hade rätt. Men Allah har rätt, alhamdulillah. اشترك معنا في هذه القناة بإذن الله راح توصل لك حلقاتنا أول بأول وساهم معنا في نشر هذه القناة.